Klockan är astidigt. Det här är Ekot. Dagens första aktivitet är att göra kaffe. Det var inte mycket rör. Right. Boom, baby. Right. De här fiskarna sover så här tidigt. Då är det fett tidigt alltså. Right, så första jag gör på morgonen är som sagt brygger lite kaffe. Lite frukost. Right, här är min fanbase. Oh yeah, mina fans. Så har vi, här inne finns inte så mycket alltså. Jag brukar köpa saker allt eftersom liksom. Är jag sugen på någonting så går jag och köper det. Bacon, fett nice. Ja, den här köpte jag fel, den ska slängas. Mellanfil. Vem äter mellanfil? Ingen som äter mellanfil. Jag skulle egentligen köpt en sån här. Men jag råkade ta en sån där. Tänk så fel det kan bli. Den här däremot, den är jävligt fin. Så den ska vi ha. Den ska vi slänga. All right. Så jag börjar alltid dagen med en kopp kaffe. All right. Så jag börjar alltid dagen med... Nej, fan. Fan! Okej. Okay. Då har jag tagit dagens första... en kopp kaffe. Och det är alltid det första jag gör på morgonen. Jag ska visa er runt lite här. Isn't that cute? Ja. De är trötta idag alltså. Ja. All right. So this is my crib. Här inne är mitt sovrum. Här ligger jag och sover. Inte bäddat sängen. Men det finns ingen som bäddar sängen nu. Inte så här till. Jag lovar. Det är sjukt. Och ni som inte vet, ni vet nu. Världens bästa lag. Detroit Red Wings. Oh yeah. Fuck yeah. This is where the magic happens, you know what I'm saying? Yeah. Nu ska vi göra lite frukost. Jag äter ju inte frukost annars. Inte så tid på morgonen. Jag tycker det är lite äckligt faktiskt. Men jag har börjat. Jag har försökt sköta mig. Försöka få i någonting på morgonen. För man mår ju lite bättre. Så ja, säger någon. Då har jag alltså kakao och hallon. Inget tillsatt socker. Jag vill ha tillsatt socker. Fullkorn. Rikt på fibrer. Visst är det intressant, eller hur? Och lite så. Sen tar jag faktiskt honung på. Och jag hatar honung egentligen, men har man det på yoghurt och sådär så blir det jävligt kletigt tycker jag. Jag tar lite... Ni som inte har testat det här, testa det. Det är så jävla gott. Som sagt, det är för jävla gott det här. Men det är lite torrt att äta på morgonen. Vad ens är det här? All right, så jag bor i en tvåa. På 50 kvadrat någonting. Balkong här. Det är folk uppe redan. Helt sjukt. Kolla på det här. Kolla på den här. Va? Oj. Underbar. Först när jag vaknar. Tar en kopp kaffe. Käkar lite frukost. Försöker äta frukost. Nästa steg är att ge djuren mat. Yeah, you like that. Don't you? Och här har jag garderober, som du minns här. Det är lite kläder. Här har jag min fiskelåda. Det finns lite drag, djungelolja, salt, tror jag. En våg, en rulle, en jerky bite rulle. Det här kanske är jättekonstigt ut att det ligger i min garderob, men saken är att jag hittar ingen annan väska. Då får man improvisera, så det fick bli min fiskeväska. Det funkar lika bra. All right. I got my board, shoes, some dude. God damn.
Okej, det glömde jag säga förut. Ja fan, jag drar till Norge. Jag skiter i det här nu. Nej, men jag känner att jag behövde komma iväg en liten sväng, så jag ska till en polare, hälsa på honom. Han bor i Oslo. Stora gette, vet du. Ja, så nu ska jag till bussen. Så tar bussen till Göteborg. Byter från Göteborg till Oslo. Sen är jag där.